Вот 12-й год, видите, не останавливается. Количество рака продолжает расти. It's a criminal against the people who died afterwards. All these cleanup workers, all these children, this lie, it's absolutely unhuman. När han är religiöst troende på sin sida, jag accepterar inte en religiös tro på det här. Jag går på vad vetenskapsmännen säger. Det här är efter isen. Och förstår man inte det så är man, jag vet inte vad man är, korkad, eller så vägrar man att se fakta bara för man har en idé. Man har blivit religiös. Var har mark och människor påverkats av radioaktivitet? Vilka avtryck har kärnkraftsolyckor tryckt in i människor? Vi ska följa några radioaktiva spår. Ишемия сердца, миокарда, язвенные болезни, 12-перстные, печень, значит, пневмония печени, потом почки, почекаменная болезнь, пиенефрит, хронический пиенефрит, моча идет с кровью. Ну, потом еще у меня сахарный диабет. Начался, ноги гниют, отказывают ноги, язвы по ногам, сахарный диабет, ну, гипертония, второй степень. Ничего хорошего атом нам не дал. Nästan halva Europa fick radioaktivt nedfall. Och det radioaktiva regnmolnet spreds över stora delar av Skandinavien. Värst här var det i östra Sverige, från Uppland och norrut över Sameland och över till Norge. Finland fick också stora mängder. Det första spåret leder till samerna i Sverige. 118 000 slaktade renar kastade renägarna de första 3 åren efter Tjernobylolyckan. Alla hörde vid den här tiden om becquerel som mätte strålningen från cesium i kött, fisk, svamp och bär. Snart höjde strålskyddsmyndigheten gränsvärdet från 300 till 1500 becquerel per kilo, och då behövde ju inte samerna kassera lika många renar. Men nu, snart 30 år efter olyckan, får renägarna fortfarande ibland kasta köttet för att renarna har betat radioaktiv renlav med för mycket cesium. Renägaren Maria Persson var bara 5 år när olyckan i Tjernobyl inträffade. Jag kommer väl ihåg att det var folk här och gjorde mätningar. Och så har jag fått berättat att det var besvärligt när man inte fick slakta. Och allt merarbete och forskning man var tvungen att göra för att finna ut kan man använda köttet och sådär. Som jag har förstått så är det här området inte värst drabbat av. Men vi mäter ju stundvis fortfarande cesium. Nästa spår leder till Norrsundet norr om Gävle. Där föll det allra mesta radioaktiva regnet i Sverige. Den dagen då molnet släppte sina radioaktiva ämnen över bygden, den dagen glömmer Kurt Edin aldrig. Den dagen så kom jag ihåg exakt, för att jag hade barna ute och lekte i sandlådan. Och själv gick jag ner i pannrummet när det här regnet kom. När jag kom ut så föste jag in mina barn då, och det var ju så att de var inne resten av tiden och natten, så att säga. Och det tackar man ju för idag, att de inte satt kvar, för ungar, de bryr sig inte så mycket i regn. De har ju gärna suttit kvar. Och det gick ju inte att plocka svamp och bär och fiska, alltså äta fisken och så. Så då var det inte ens att odla, var för mig i alla fall ett alternativ. För känslan är att kunna bo och odla och äta det man odlar. Och jag minns den dagen när jag bestämde mig för att odla sallad och våga äta den. Och det är inte länge sedan.
Min man är jägare och när de jagar älg så mäter ju jaktlaget becquerelen i älgarna. Och det är väldigt olika hur det ser ut med becquerelen. Och det har väl, vad jag kan påminna mig, de senaste 10-12 åren inte varit så höga värden så att det inte har gått att äta köttet. Men det är olika. Däremot rådjuren är i perioder har allt på tok för höga värden. Varje jaktlag får ju cesiumburkar, som jag kallar dem för, inför älgjakten. Och lagom då när de har skjutit älg så skär de ut köttbitar från muskelkött och stoppar i burkarna. Sen kommer de in med burkarna till oss. Sen så stoppar vi dem i maskinen och analyserar dem. Och därefter så ringer vi ut provsvararna till jaktlagarna. Rådjur, då är det lite fler som ligger över. Det är, vi kan ha 6, 8, 10 tusen becquerel på dem. Nästa spår leder till Ukraina. Det radioaktiva nedfallet spreds alltså över en stor del av Europa. Tjernobyl ligger i norra Ukraina, som då var en del av Sovjetunionen. När Sovjetunionen upplöstes några år efter olyckan stod ukrainarna plötsligt själva med kostnaderna för sanering, sjukvård och sjukutbetalningar. Mer än motsvarande 2000 miljarder kronor är en officiell siffra som myndigheterna har nämnt. Följderna av olyckan tycks aldrig ta slut. Som här på cancerkliniken i huvudstaden Kiev, där köerna för operationer i sköldkörteln hos barn blir längre och längre. Чем был до Чернобыля. Увеличилось количество и взрослых, но не через 2.5 года. Вот 12-й год, видите, не останавливается. Количество рака продолжает расти. Вот это последствия. Что будет дальше, трудно гадать. Конечно, генетика пострадает сильно. Все это начнется на ДНК, все это будет передаваться из наследства в наследство. И как она будет идти на фоне тех элементов, которые уже попали в почву. Папиллярный рак. Папиллярный рак, тиреотоксикоз. Многозубой зуб, боковая киста шеи, карцинома щитовидной железы. Больше, у нас никогда раньше, до Чернобыля, этого не было. Редко рак, редко рак. А здесь, видите, и из семи операций 5 раков. В 2006 году мы отмечали 20-летие Чернобыля. И провели итог. На конференции, которую мы организовали, были очень серьезные доклады из 3 пострадавших стран и из Европы, в которых было указано, что, к сожалению, Чернобыль оказал очень серьезное влияние на здоровье людей, и это влияние отразится на будущие поколения. То есть Чернобыль обращен в будущее. К сожалению, в наших странах прекращаются исследования, которые были запланированы ранее. Из-за отсутствия финансирования, из-за того, что стремятся наши правительства закрывать эту проблему. И поэтому очень тяжело сравнивать по годам, что происходит. Однако тенденция к тому, что имеет место ухудшение здоровья,
и накопление раковых заболеваний, которые вызваны Чернобылем, она наблюдается. Мы не можем сказать, что все будет хорошо. К сожалению, количество раковых заболеваний и детской лейкемии увеличивается. Созданием такого музея мы хотели помочь людям всей планеты нашей Земля осознать масштабы катастрофы и помочь людям выучить уроки Чернобыля и не для того, чтобы не повторять их в будущем, в следующих поколениях, в следующих жизнях. Если мы не выучим уроки Чернобыля, то они нас будут преследовать всю последующую жизнь. Это нам показала Фукусима. И японцы сегодня во всеуслышание заявляют о том, что уроки Чернобыля не были выучены. И вот информация, самый главный урок Чернобыля – это закрытие информации. В Советском Союзе в 86 году, но уже в 2011 в Японии утаивание информации не по причине коммунистической закрытости, а по причине корпоративных интересов ядерной отрасли. Японии. С горечью это нужно констатировать, что и в нашей стране правительство, и в других странах хотят проблему чернобыльскую закрыть. И о ней уже не говорить так много, как говорили о ней раньше. Внимание. Есть люди, их больше 2 миллионов человек, которые живут на загрязненной территории. Они рожают там детей. И эти дети от рождения еще внутриутробно, они потребляют не совсем чистые продукты. Они рождаются и живут с этой земле, потому что в основном это все сельская местность, это не города, там нет практически привозных продуктов, это все, что они сами выращивают. Мы не должны быть такими страусами, которые от этих проблем прячут голову в песок. Эти проблемы нужно решать и этому огромному числу людей, и здесь, в Украине, в России, а в Белоруссии в особенности, потому что Белоруссия значительно пострадала как территория, чем даже Украина. Уже с этого года об этом, ну, по крайней мере, президент Лукашенко заявил о том, что уже у них все проблемы Чернобыля решены, их нет. Ja, i Vitryssland är det om möjligt ännu värre än i Ukraina. Hit leder nästa spår. En tredjedel av landets jordbruksmark är förgiftad av cesium och strontium enligt forskarna. Kostnaderna för sanering och sjukvård är naturligtvis enorma. Men Europas sista diktator, Lukashenko, han vill lägga locket på och människor som lever i de förgiftade områdena lämnas åt sitt öde. Men det finns forskare som med lite stöd av västeuropeiska länder fortsätter att samla uppgifter. If you say about the radiation situation in Belarus, unfortunately it's not a big issue for optimism. And the main problem is contamination of foodstuffs. When we say contamination of foodstuffs, we mainly speak about the food which is locally produced by the people in their gardens, what they gather in their forests, what they kill in the forests also. For example, last year we measured mushrooms from one of the, asked one of the local inhabitants to bring the mushrooms he gathered and he dried them for the winter. Their activity was 170,000 becquerels per kilogram. The situation with the studying of health effect of radiation, of low doses, big doses, doesn't matter. In Belarus, it exists on a very closed way, let's say. So there is no information going outside and what is reported officially to the public. Forskaren Alexej Nesterenko och hans team reser landet runt och dokumenterar hur strålningen påverkar människorna.
Strålningen går runt i ett evigt kretslopp och när människorna äter den förgiftade maten lagras cesium i kroppen. På landsbygden undersöker forskarna till exempel hur mycket cesium skolbarnen har i sina kroppar. De har tagit fram en certifierad utrustning och har hittills genomfört 450 000 mätningar. Dessa uppgifter har vuxit till en stor databas för Tjernobylolyckans offer. Det är tredje gången som teamet är här. Första gången fick de en chock när de såg att barnen hade så höga halter av cesium i kroppen. Nu har barnen fått lära sig vad de inte ska äta och de får mediciner. Ну, получается, иммунная система изменяется, как бы. Вот у нас, я считаю, что здоровых детей у нас нет. В основном у нас теперь вот хроническое заболевание щитовидки, вот иммунная система, как бы, вот пищеварение, вот как бы и суставы. Особенно у стариков у нас теперь суставы болят. Именно. A year ago, I was in Fukushima by myself in October. And I came to the conclusion that the situation is really awful. And that Japanese government is the best student of the Soviet Union. So the policy of lie, of falsification, from the point of view of government, is much more powerful than it was in the Soviet Union. And in first 5 minutes in Fukushima, when we went out of the railway station, and one of the first things you see near the hotel, it's a automatic measuring equipment. And our colleagues told me that before mounting of this device, there were almost 2 meters of ground was taken out, put with the concrete, in order to show the good result. And if you make 10 steps to any side with a dosimeter and measure, the difference will be very big from what they show. まあ、日本国内、また海外の皆様にですね、大変なご心配とご迷惑をおかけしたことについて、まずはお詫びを申し上げたいと思います。Till Fukushima i Japan leder nästa spår. Jordbävningen nära Japan den 11 mars 2011 orsakade en enorm tsunami som dränkte allt i sin väg i Fukushima län. Snart meddelades från kärnkraftverket Fukushima 1 att ena reaktorn inte fungerade och strax visade det sig att de 4 andra reaktorerna också hade problem. Panik utbröt. Först flydde människorna från tsunamivågen och sen från det radioaktiva molnet. Människor flydde i hundratusental. Ännu 4 år efter olyckan är det ingen som vet hur mycket radioaktiva ämnen som spridits ut i marken och havet. Här har en grupp frivilliga sanerare samlats. De ska hjälpa en bonde strax utanför halvmiljonstaden Fukushima, 6 mil från det havererade kärnkraftverket. Sanerarna samlar ihop markens radioaktiva ytskikt och lägger i plastsäckar. Över hela Japan ligger nu berg av såna här säckar som ingen kommun vill ta ansvar för.
はない。いや、関西の出身なんですけれども、やはり身近に阪神大震災あった方もいらっしゃったので、なんかもしできることがあるんだったらしたいなと思って。阪神の時に本当に住んでらしたんですか、阪神の時とか。いや、その時は四国だったんですけれども、はい、親戚が関西多いので。なるほど、はい。どこに入れたらいい？パンない。これはね、やはり前からですね、福島は原発非常に多かったんで、危険性は高いということはね、その辺は若干は認識してたんですが。Staden Itate ligger 4 mil från det havererade kärnkraftverket. Staden hade 6 000 invånare. Här kom också nedfall av plutonium. Strålningen är faktiskt på sina ställen högre här än inne i den förbjudna 2-milszonen kring kärnkraftverket. Myndigheten har uppmanat alla i Itate-området att flytta. Husen står tomma, affärerna är stängda och skolan är tom och stängd. Hit kommer förmodligen aldrig mer några skolbarn. まあ私らは仮説でなくて喧嘩り上げのあれに入ってんだけど家族7人いるもんですから3カ所に分かれて。介護が必要だとかなんとかって夫婦と年寄り夫婦がこう助け合って登ってる人だとか、そういう人だとか、あと、ここの細川さんなんては、これ薄おいで何年だけど、今は飯舘村に薄動物おいでダメなのね、人間もいちゃダメなんだけど、いや村長さんは、2年で 村に返すっては努力はしてるみたいなんですけども、今の段階は国がこう部分的に除染のあれをして、ここからはまだ保証金とかなんとかっていうのは、田んぼの方は田んぼだって保証には、いやーこういうことになっとん、もう怒りで廃止っていうことにしてもらいたいっていうのは、怖いっていうのは、これだね、ここが 5.5 I halvmiljonstaden Koriyama ligger dagiset Doremi, 8 mil från kärnkraftverket. Föräldrarna och personalen har själva försökt sanera för de fick ingen hjälp från kommunen. De har monterat in blyplattor i väggarna och de har satt vattenflaskor i fönstren som skydd mot strålningen utifrån. Det var isai soto deva asobasete imasen. Tada mou kini shi naku natte iru お母さんたちが外で遊ぶのに誘ったりした時に、断りづらい部分もあって、今日だけという感じで外で遊ぶのを許してしまうこともあります。マスクはつけさせますし、できるだけ肌も露出しないようにはしていますが、やっぱり遊んで夢中になるとマスクは取ってしまいます。10年後、20年後に何ともなくてよかったなって言えればいいなという、ちょっと神頼み的な祈るような気持ちで
います。Hur har då människor i Sverige påverkats av nedfallet från Tjernobyl? 2007 kom överläkaren Martin Tondel med sin uppmärksammade doktorsavhandling. Den bygger på undersökningar av 1 miljon invånare i norra Sverige. Där står att det finns stöd för att nästan 1000 personer här fått cancer på grund av Tjernobylolyckan. Men han lade också till att det måste till ytterligare forskning. Men det har inte blivit mer pengar i Sverige till denna forskning. Däremot är de mycket intresserade av hans forskning i Japan. Därför de är naturligtvis väldigt intresserade av de resultat som vi har kommit fram till. De har ju då knappt 3 år efter olyckan börjat se en uppgång när det gäller sköldkörtelcancerfall. Och de frågar sig naturligtvis, är det här ett samband med olyckan eller är det en effekt av att man har gjort ökad screening? Och de jämför naturligtvis med den situation som man hade i Ukraina efter och även Vitryssland efter Tjernobylolyckan. Och det är naturligtvis intressant för dem i Japan att se vad vi kommer fram till. Jag tycker faktiskt att både de som drabbades av Tjernobylolyckan i Sverige men även myndigheter borde ta reda på, har det här lett till en ökad sjuklighet av olika slag? Det behöver inte bara handla om cancer utan även andra utfall. Det unika för Sverige och svenska förhållanden det är att vi har väldigt goda register, väldigt högkvalitativa register, både befolkningsregister, cancerregister, om man vill titta på missbildningar eller andra utfall så har vi väldigt goda register, tillsammans med att vi faktiskt har också kartlagt exponeringen väldigt noggrant i Sverige, som skiljer sig mot en del andra länder. Vi gjorde ju väldigt noggranna flygkarteringar till exempel och tittade på nedfallet av cesium-137 över Sverige. Hur är det? Finns det krafter i Sverige som vill styra forskningen på det här området? Ja, det är en ganska politisk fråga. Det finns mäktiga krafter som vill styra forskningen på det här området. En är atomenergiorganet IAEA från 1958 som kom till för att främja kärnkraften i världen. I stadgarna finns underligt nog med att FN:s världshälsoorganisation WHO måste ha godkänt från IAEA för att gå ut med egen forskning om strålningen. IAEAs slutrapport om följderna av Tjernobylolyckan säger att 28 personer har dött och 4 000 barn fick sköldkörtelcancer. Что касается позиции МАГАТЭ и ВОЗ в этом вопросе, то это обсуждается давно. Понятно, что МАГАТЭ это есть лоббирующая атомную энергетику организация. Один очень серьезный министр России сказал, что МАГАТЭ создавали мы, поэтому она, эта организация, будет делать то, что мы ей скажем. Поэтому рассчитывать, что МАГАТЭ будет защищать. Men den stora rapporten av professor Jablakov, sammanställd av 5000 vetenskapliga dokument av forskare i Ukraina, Vitryssland, Ryssland och flera europeiska länder, den säger att 985 000 människor dött som en följd av Tjernobylolyckan. Rapporten publicerades av Vetenskapsakademin i New York. I can refer to the data of academician Jablakov, who mentioned more than 800,000 victims of Chernobyl. And of course it's very close to be truth, I think. And this 29 people in official statistic, I think it's a criminal and it's a criminal against the people who died afterwards. All these cleanup workers, all these children, this lie, it's absolutely unhuman. IAEA och WHO har kritiserats bland annat för att de i sina rapporter inte tagit hänsyn till lågdosstrålningens effekter. Dessutom har IAEA inte studerat vad som hänt utanför Vitryssland, Ukraina och Ryssland. Detta har lett till slutsatserna att antalet döda och skadade är mycket underskattade.
сожалению, малые дозы являются, влияют очень серьезно на здоровье людей. И механизм один – дестабилизация генома человека происходит. Об этом, на это указывают очень серьезные исследования, которые проведены не только в Украине, России и Беларуси, но и в Европе. Поэтому я не могу отрицать или утверждать, это доказано наукой. When Japanese after Fukushima made the limit of the dose per year 20 millisievert per year, like allowed, and I said it's brilliant decision. You will for sure have no 20 millisievert per year. It means that you don't have to do anything at all. Everything is okay. Everything is under control. And it's super situation. People, human beings can handle any kind of nuclear accident. Den välrenommerade juristen Hans Blix var ordförande för IAEA under 1981 till 1997, det vill säga även under Tjernobylolyckan. Vad tycker han om professor Jablakovs rapport som nämner betydligt fler offer efter olyckan än vad IAEA säger? Ja, men han är religiöst troende på sin sida. Jag accepterar inte en religiös tro på det här. Jag går på vad vetenskapsmännen säger. Den psykologiska skillnaden, effekten, den har varit enorm. Alltså. Det har varit ett stort trauma. Någon sa till mig någon gång, jag vet inte riktigt, att den största fysiologiska effekten, det var att de många kvinnor som tog abort efter Tjernobyl, som var oroliga för det. Och den allmänna ångesten över Tjernobyl, den har naturligtvis varit väldigt stor. Detsamma gäller Fukushima, den psykologiska effekten, och den kan man inte heller bortse ifrån, att den har varit stor. EU har tagit fasta på kritiken mot IAEA och WHO, och EU-kommissionen beviljade 2014 pengar för att starta upp oberoende livstidsstudier om effekterna av lågdosstrålning på människor. Jag tror att man vet faktiskt ganska mycket både om Fukushima och Tjernobyl i det här laget. Men vill man fortsätta gräva så gärna det. Nu närmar vi oss nästa spår med radioaktiv strålning. I 40 år har Svensk kärnbränslehantering, SKB, jobbat med att ta fram ett säkert slutförvar för använt kärnbränsle. Det var nämligen villkoret från den tidens villkorslag att det måste finnas en säker metod för att kärnkraftsbolagen skulle få fortsätta driften. Slutförvaret för kortlivat radioaktivt avfall är redan i drift. Här i bergrum på upp till 120 meters djup ligger låg- och medelaktivt avfall från svenska kärnkraftverk, industrier, sjukvården och forskningen. Men intill här vill SKB bygga världens första slutförvar för högaktivt avfall, alltså använt kärnbränsle. År 2011 lämnade SKB sin ansökan om detta till Strålskyddsmyndigheten och Mark- och miljödomstolen. Förvaret ska ligga på 500 meters djup i det som SKB menar är ett säkert urberg. I minst 100 000 år måste det radioaktiva materialet då ligga här. Det är tänkt att regeringen år 2017 slutgiltigt ska besluta om detta förvar. Kan SKB verkligen garantera att förvaret är säkert i 4 000 generationer in i framtiden? 100 000 år är för de allra flesta ett ogreppbart liksom, tal, eller tidsaspekten är, det går liksom inte att, alltså, vi vet ju inte ens vad det blir för väder imorgon egentligen. Men då är ju just geologin så otroligt viktig, därför att geologer kan ju genom att titta bakåt vad som har hänt tidigare och genom att noga undersöka berget och se okej, hur många istider har det varit, hur har landhöjningar och global uppvärmning och annat som har varit genom tidsrymden, hur har det påverkat berget, och då, så vi vet väldigt mycket om berget och hur det har påverkats, och det vi vet är att berget har påverkats väldigt lite om man kommer ner en bit, och det är på ett sånt djup vi vill bygga slutförvaret. Just för att berget är, där går saker och ting väldigt, väldigt långsamt, händer väldigt lite, och det är exakt det vi vill komma åt. Och då måste vi bygga ett förvar som klarar sig utan övervakning. Så att när vi har väl har förslutit förvaret, någon gång kanske om 70-80 år, så ska det kunna klara sig utan att någon övervakar eller går och kollar att det ligger där det
ligger. Det ska vara så pass stabilt och så byggt så att det ska klara vara säkert utan mänsklig övervakning. Det är ju en av utmaningarna. Jag tycker att man ska ha oerhört respekt för både vad det är för typ av material som vi hanterar och vill stoppa ner i slutförvaret. Också för de frågor och möjligtvis den oro som kan finnas. Men jag menar också att vi har i Sverige ett väldigt, väldigt väl fungerande system för att ta oss an den här frågan. Och det finns en tydlig lagstiftning, det finns en tydlig rollfördelning. Vi har sedan länge haft uppdraget vi på SKB att lösa uppgiften. Men det är inte vi som ger oss själva godkänt, utan det gör samhället. Och vi tillsammans med några andra länder har kommit längst i världen med att lösa den här uppgiften. Och det kommer inte byggas någon slutförvar om det inte blir säkert. Genom åren har SKB kritiserats av många olika geologer. De menar att den så kallade säkra berggrunden inte alls är så stabil som påstås. Docenten och geologen Nils Axel Mörner är den mest kritiske forskaren mot SKBs planer på slutförvaret. Han stöds också av många internationella forskare. Det är bland annat i Bodagrottorna i Hudiksvall som man genomfört en stor del av sin forskning. Ja. Här har vi hela lilla grottan under det stora blocket. Alltså nu är vi inne under den här stora bergsskivan som vi såg. Och här kan man ju se att hela skivan som är stor, den är ju en och en halv meter tjock, den har kastats upp. Och det har blivit rum här under där vi kan sitta. Sen har bergsfragment kommit in så att den blir hängande. Det är ungefär 80 centimeter den har lyfts upp. Det är ju en koloss. Det finns bara en enda kraft. Det ska man komma ihåg. Det finns inga andra krafter på jorden som vi känner som kan kasta upp ett berg på det här sättet. Och det måste vara jordbävning. Sen kan vi fråga, hur stor har den jordbävningen varit? Då måste man samla ihop alla argument och all information som jag har. Och den är ju kolossalt stor. Det är bergsinformation, det är sedimentinformation. Och allt taget tillsammans är det fullkomligt klart att det var en jordbävning på väl över 8 på Richterskalan. Troligen 8,5 eller något sånt. Man måste in i de här skrymslena och se vad verkligheten är. Och verkligheten, det är nog kolossalt mycket värre än vad som påstås från kärnkraftshåll. Den har ju hoppat upp. Den har hoppat framåt. Men så finns det kvartsitgång här som ligger där och fortsätter. Det betyder att den har hoppat upp, hoppat lite framåt och så hoppat åt det sidan. Det är ju inte klokt alltså. Och isen kom från det här hållet. Så isen kan inte ha någonting med det att göra. Det är mot isrörelsen, anti-isrörelseriktning. Och det är mot gravitationen. Och återigen, det är bara att stå och titta här. En barn kan dra konklusionen att det här måste vara en jordbävning egentligen. Då är det märkvärdigt att grånade män på kärnkraftsindustrin fortfarande kan harkla sig och påstå motsatsen. De talar mot bättre vetande. Och det ska man inte göra när det gäller någonting så allvarligt som en säkerhetsanalys för fruktansvärda kontaminationer under hundratusentals år framåt. Så varsågod till den här platsen. Den berättar egentligen det mesta. Och det är fullkomligt absurt att svenska geologer kan hålla på och dilla om att det här kan ha någonting med isens effekt på berget. Det här är efter isen. Och förstår man inte det så är man, jag vet inte vad man är, korkad eller så vägrar man att se fakta bara för man har en idé. Man har blivit religiös när det gäller det. Här har varit minst, då säger jag minst, 80 av världens absolut bästa forskare på det här området. Och det är inte en enda som inte har gett mig rätt i att det här måste vara mycket, mycket kraftiga jordbävningar. Och då ställer vi det, forskarvärldens ja till jättejordbävningar, till det ynkliga
trångsynta kärnkraftsrörelsens grupper som vägrar godkänna naturens egna budskap. Det är, mina damer och herrar, beklämmande. SKB lovar och svär och ger sin heder. Och då vet ni vad den är värd, om det är rätt det jag säger. Att ingenting kan förskjutas i berget mer än 5 centimeter. Centimeter, 1 kilometer från epicentrum. Vi är nu 12 kilometer. 12 gånger så mycket. Och här är det ju metertals vi talar om. Så här slapphänt och vidlyftigt får man inte behandla ett ämne när det är sin toxicitet, alltså giftighet, som är så otroligt hög och så otroligt långvarig som 100 000 år, minst. Nästa spår leder till Oviken i Jämtland. Här väntar utländska gruvbolag på att få börja bryta uran. Ett kanadensiskt bolag har faktiskt redan fått tillstånd att provgräva efter uranrikt alunskiffer. Här har jag en karta över södra Storsjöbygden. Och här borta i hörnet ligger Östersund och Frösön. Längst ner här ligger Svenstavik vid riksväg 45. Och här har jag ritat in alla inmutningar som finns i det här området. Och det är 2 bolag som borrar här. Och idag ska vi gå och titta på 26 som heter Viken. Ett av Viken heter det området. Och Continental Precious Minerals, de skryter om hur mycket uran som helst och är bäst i hela världen. Så, då ska ju de här sitta fast locken. Det gör inte de här. Det här hålet är gjort 1978 av det statliga Svensk geologisk undersökning i jakt på uran till våra atombomber och kärnkraftverk som vi trodde att vi skulle ha då. Och på den vägen är det ju tydligen fortfarande. Ja, nu har vi kommit till viken 1-8 och den arrenderas av företaget Continental Precious Minerals och deras svenska företrädare som heter Continental Minerals. Det är en gård som de arrenderar och har fått tillstånd av länsstyrelsen att gräva upp skiffer. Och vi har protesterat våldsamt. Det kan väl aldrig bli någon gruva här, det tror inte jag. Det skulle förstöra hela bygden. Och avfallet skulle ligga här i tusentals år och vara hur giftigt som helst. Och sjön dör och det rinner ut i Indalsälven. Inte bra. Nej, vi ska inte ha några urangruvor. Jag tycker inte det ska finnas urangruvor någonstans.